14:54 till en musikkonsert såldes 240 biljetter. Det fanns dyra biljetter X för 200 kronor och billiga biljetter Y för 100 kronor. Och så ser vi ekvationssystemet där 1 och 2. Skulle förklara den här ekvation 1 då. Ekvation 1, X biljetter som är dyrare. Antalet. Kan jag tänka. Och sen antalet billiga biljetter som kostar 100. Är lika med 240. Alltså de såldes 240 stycken. Och hur mycket inkomst har de? Så om man har sålt så där mycket. 200 biljetter. Så där mycket. Och 100 biljetter så där mycket. Tillsammans får de in 33 000. Så vi ska lösa hur mycket. Hur många biljetter som är dyra som de har sålt och hur många som är billiga. Det är den som jag skulle titta. Många kanske kan tänka sig att jag löser den här med substitution. Det går bra också. Men för min del så löser jag den här med jag löser den här med addition. Därför om jag dividerar hela den här med 100, negativ 100 säger jag. Ni ser inte det. Så jag förtydligar. Om jag dividerar den med negativ 100. Dividerar den med negativ 100. Så får jag den första ekvationen. X plus Y är lika med 240. Och den andra ekvationen så får jag negativ 2X. Minus y är lika med, sätta bort två stycken där, 330, negativ 330. Nu har jag plus och minus där redan, positiv och negativ, det blir 0. Så har jag negativ där, negativ, adderar jag den så negativ x är lika med. Har jag 0, 9. Negativ 90 då. Blir det det? Ja. Negativ 90. 330. Så x. Det var 90 stycken. Den biljetter. Dyra biljetter. 90 stycken som de har sålt. Det betyder att. 90. Plus y. Är lika med 240. Det betyder att y. Är lika med 240. Minus 90. Om ni ser inte det så minus 90 där. Minus 90 där. Så har jag y är lika med. Den här blir 0. Blir det 0. Blir det 11. Nej, 14. 50. 150. 150 stycken. Så de har sålt så här. 90 stycken dyrare och 150 stycken billigare. Förlåt att jag slarvade lite. Det spelar ingen roll egentligen, men det skulle se ut. X är lika med 90 stycken, Y är lika med 150 stycken. Glömde säga att den här uppgiften är 14:54 för 2A, 2B, VUX, 2BC och sen Matte 2C 1361.